Ja, så kan vi verkligen kalla det. I slutminuterna här så var det en supporter som tog sig in på inneplanen hela vägen fram till Lionel Messi som han gav en kram. Och det tog väldigt lång tid innan säkerhetsvakterna var där. Olof, hur ser du på den här skandalen? Nej, det är ju otroligt pinsamt framförallt eftersom det hoppade in en person redan innan matchen och även detta. Och detta har ju drabbat Sverige tidigare, 2006 när Brasilien var här och då hoppade...